Sveriges statsminister Olof Palme skjuts till döds på Sveavägen i Stockholm på kvällen den 28 februari 1986. Allt detta vet vi med säkerhet. Eller vet vi det? Min teori är att man filmade allting där. Det gällde att bevaka så att inte något vittne som inte skulle vara där har sett något som de inte borde se, va? Då kommer en annan ambulans som tillhör Sabbatsberg. Den heter 912. Den har ryckt ut 3 minuter innan, någonstans ifrån. Och kommer efter 3 minuter utan att ha varit på mordplatsen med en annan Olof Palme och en annan Lisbeth Palme. Och hur kan det vara möjligt? När jag upptäckte det 2011 så blev jag ju väldigt konfundersam. Han är beredd att träda fram ifall han slipper repressalier. Men så länge den här organisationen håller koll på oss som jobbar med det här, som vågar gå över gränsen, för det vågar inte Gunnar Wall, det vågar inte Lars Borgnäs, det vågar inte flera utav dem.